Inte en dag och gång. Tänk på stränderna man bränns. Båda klubbarna blir stängt så. Inte en dag och gång. Utan att jag tänkt på stränderna man bränns. Båda stränderna blir stängt. Kan det bli kallare tro? Jag frågar mig själv att stanna i tro. Det handlar om flow. Vi bara har det med alla det så. Vi ser och vi drömmer tillsammans med bror. Så vi jobbar och samlar.